det sista andetaget. Möt mig under taket 12:00. Ha med dig pengarna. Fast det var lite svårt såhär med grammatiken. Vet du vad det är för mat då? Ja, vi kanske kan käka det, jag är hungrig. Du är jag är riktigt hungrig. Jag åt ingen frukost i morse. Är du hungrig? Ja, jag är hungrig. Mm. Alltså, vi... Åh, vi får hoppas verkligen det går mat bra. Det brukar vara så... Vad var det? Shit! Mannen, jag har en polis och de kommer att ta dig. Här är han. Okej, okay. Ja, det mannen dömdes för mord och fick 15-20 års fängelse. Saras begravning hölls senare den veckan. Här är han.